Ja, då var sommaren här. Och där var den... inte över. Nej, det går fort. Det går väldigt fort med sommar. Alltså, fattar vi är i mitten av juni nu. Ja. Springer bara iväg. Nej, det är ju... Det går för fort, jag vet inte. Går tiden snabbare när man blir äldre, tänker jag? Ja, det gör det. Känns som det. Ja, men man blir inte äldre. Ja, åldersmässigt blir man ju äldre. Siffermässigt blir man äldre. Ja, men vi pratade ju över tiden några veckor sedan. Då pratade vi också om vår mamma. Ja. Att hon har gått bort. Mm. Och det var 2018. Ja. Och då kom vi fram till att det redan gått 5 år. 5 år. Förstår du hur fort det går? Ja, det är galet om man tänker. Alltså, så 5 år. Det är ju... Var tog den tiden vägen? Ja, men det är det jag säger. Det går fort. Jag vet inte om det är för att man är äldre. Ja. Snurrar jorden fortare då. Ja. Men jag tänker så här. Så här var det inte när man var yngre. Kom du ihåg hur lång tid det tog innan man fyllde 13, 15, innan du ens fick gå ut på krogen, 18, innan du fick ta körkort? Mm. Alltså, nej, det är sant. Det kändes väldigt... Alltså, nej, men jag vet inte. Det är som alla de här dagarna vi har nu är ju alltid så här fullspäckade med någonting. Så ja. Det, tiden går ju. Det kanske är så. Man vet inte. Oj, hej, nu är jag på kontor i 14 timmar. Det har gått fort här. Det är bara tjong, sa det. Ja. Nej, som sagt, tiden springer iväg och faktiskt nu då till helgen. Ja. Ja, då är det premiär. Ja, premiär, kan man säga premiär? Vi hade det förra året också. Ja, det var lite premiär, men det är säsongsöppning. Säsong, det var bra. Säsongsöppning. Ja. Av Sommarkaféet i Borgvattnet. Precis. Spökvåfflan. Ja. Oj, oj, oj. Gör sin berömda comeback. Mm. Ännu godare det här året. Ja, men det var verkligen så. Förra året var det ju en succé. Det, var alltså, det spred sig över hela landet. Jaha. Folk som kom upp här, vi har hört talat om den här spökvåfflan. Den måste vi testa. Och vips så fick de den där. Så att den 24 juni, midsommardagen, då slår vi upp dörrarna. Det är precis. Och du är där. Jag är där. Du är där. Jag är där. Och det är fler som är där. Flera är där. Nej, vi är ganska många som är där uppe. Så. Ja. Har ni vägarna förbi, kom och käka en våffla och säg hej. Mm. Och som sagt, öppet 11-15 varje dag fram till den 31 augusti. Precis. Så det är ju många dagar. Det är väldigt många dagar. Mm. Och vi kommer ju vara lite i omgången där uppe. Mm. Vi är uppe gemensamt ja. I början. Sen är du där uppe. Sen är jag där uppe. Och sen är jag där uppe. Sen är du där uppe. Så att, ja, hoppas ni kommer förbi och som sagt, testa den här våfflan. Det vore ju kul att höra vad ni tycker. Ja. Och om man ändå har tänkt åka till kaféet, då kanske man tänker så här. Ja, men ska jag inte ta en natt i pressgården eller vandrarhemmet? Mm. Ni ändå är här. Ja. Ja, vad säger du då? Ja, men självklart. Ja, det säger du. Ja. Det ska vi kolla om det finns plats och förhoppningsvis så gör det. Ja. Kan ju vara lite fullbokat vissa dagar, men har man tur så finns det ju faktiskt plats. Ja. Men vet du redan nu att du vill verkligen ha ett datum? Nej, men precis. Och det kan ju vara så att nu kommer dit och så vill du gå in och går in och känner hur det känns när du är där. Och så säger du, men jag vill testa hur det känns att gå till vandrarhemmet. Mm. Det kan du också göra det här året. Just det, det är nytt. Ja, och då känner du bara, här vill jag ju sova. Det här var ju ännu mer speciellt. Precis. Då sover man där om det finns plats. Mm. Så du kan prata med oss där uppe eller så går man in på borgvatten.eu och bokar själv. Det får man ta vilket man tycker är smidigast. Jajamän. Men du sa någonting där, det är bra att tala om det. För lite nyhet för i år, det är ju det att man även kan gå in i vandrarhemmet. Ja. Tidigare har det bara varit möjligt att ha entré i pressgården. Mm. Men nu i år lägger vi till, för vi fick så många förfrågningar förra året. Att kan man få gå in i vandrarhemmet? Så vi bara, nej, man kan gå utanför och titta. Men i år, ja, nu kan man gå in. Nu får man vara där inne. Ja, och gå runt. Oj. Surprise. Det var en surprise. Ja, det var det. Ja, då är det premiär för det. Mm. Då får du ditt premiär. Då får du använda premiär. Då blir det premiär. Ja. Ja. Då är det premiär för det. Ja. Nytt. Ja. Ja, härligt. Som sagt, hoppas att vi ses uppe i Borgvattnet i sommar. Och sen får vi inte glömma bort, museet är också öppet hela sommaren också. Jajamän. Och ni som har varit här och ni som har planerat att komma hit så är det ju öppet även här under sommaren, under ska säga, hög kallar man, industrisemestern. Precis. I juli där, 3 juli och framåt. Men det blir lite mer speciellt det här året, eller det här året. Det blir alltid så till sommar. Vi kommer köra slottider. Ja. Så man, det bästa är att boka sina tider på nätet helt enkelt. För att vi vet om att det kommer bli ganska högtryck här. Ja. Och då försöker vi styra så man inte är för mycket folk inne samtidigt. Precis. Så att, är man intresserad av det, nu blir det mycket adresser att kolla på. Har ni penna och papper? Jo, så här bara. Laxton.se. Ja, om ni kommer ihåg det. Ja. Är det någon som använder penna och papper? Nej.
Använder du penna och papper? Det måste jag fråga. Hur ofta använder du penna och papper? Nej, inte, alltså inte penna och papper, men post-it-lappar har jag ju. Jag skriver upp tider, färger eller färgkombinationer och sådana här saker. Just det. Lite så här reminder till mig själv. Mm. Det blir lite mera hands-on. Jag vet inte vad ni tycker, ni som lyssnar på det här. Och ni som tittar på det också. Att blir det lite mera, för mig i alla fall, så kan det vara så att jag lägger in det i en kalender på datorn. Någonting man ska göra. En att göra-lista kan man göra. Men också på datorn digitalt eller i mobiltelefonen. Men när man skriver det och har det framför sig. Jag vet inte, det blir lite mera action på dem. Action, de ligger där och stör hela tiden. De ligger där och man blir inte av med dem. Pappret ligger där. Ja, det är en sån där riktig notislapp som verkligen skriker åt mig. Allt det ska jag hinna och det går fort tiden. Ja. Och hur ska jag hinna med det här? Det vet jag inte. Och lappen blir bara mer och mer detaljer som ska göras. Exakt, och mer lappar täcks över den där lappen som man skulle ha. Men känslan, det måste ni veta, ni som, eller känna efter ni som också lyssnar. När man får skrynkla ihop den här påsittan. Bara, nu är jag klar. Och så inser man att fan, det ligger 100 lappar till. Ja, precis. Jag tänkte det bara så här. Känslan av man, lukten av bly när jag sitter med en blyertspenna. Jaha, nej. Ja, nej, det var inte det. Utan det var skrynkla ihop det och säga, ah, det här är klart. Nu har jag bara 100 kvar. Ja, men eller hur? Ja. Den känslan är skön idag. Ja. Mm. Ja, det är sant. Ja, men nu ska vi inte prata om post-it-lappar idag. Nej, vi hoppar post-it. Ja. Det vi ska prata om det är ju faktiskt som vi brukar göra när vi har släppt en utredning. Och det gjorde vi för drygt en vecka sedan. Yep. Då släppte vi utredningen ifrån vår barndomslägenhet i Kiruna. Jajamän. Och det här är ju ett litet eftersnacksavsnitt kring det. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Vi får väl säga tack till alla som har tittat på det här avsnittet. Mm. Det kommer ju att bli en rätt så känslosam utredning. Och vill man lyssna på hur, alltså den första känslan ni gick in, då är det ju i podden. Ja, precis. Vill man lyssna på hur det verkligen var första gången vi öppnade dörren, det gjorde vi i podden. Och det finns ju att titta också, som den här podden, videopodden. Men där också får ni verkligen se vår reaktion och höra vår första reaktion. Och så har vi ju vår syster med Ann också. Just det. Som är med här. Och det är speciellt. Och jag vet ju fortfarande hur det kändes. Och ni som har sett utredningen, ni märker att det är inte som en vanlig utredning. Det här, det är någonting annat. Mm. Men det är ju som sagt, det är ett experiment vi gör. Det blir alltså nästan ett lite psykologiskt experiment också. För vilket sätt tänker du? Nej, men det blir det. När vi går in dit är det så mycket tankar. Vi säger det hela tiden. Alltså, vi märker att man låser sig själv i vissa saker. För att du går igenom din hjärna så jävla mycket. Och du nämner också så här, när du ska bara berätta något typ, bara, alltså, det känns som att jag ska svimma. Just det. Men det vet man inte om det är huset eller intrycken som gör det här. Alltså huset eller byggnaden eller det som rör sig där. Mm. Men nej, det blir ju mer känslomässigt grejer, och tittar man och lyssnar på videopodden av när vi var där, så då förstår man också det här med att man har förträngt mycket paranormala saker. Mm. Och det öppnas upp lite grann när man väl är på platsen. Det blir som att en liten lucköppning. Att, men kommer du inte ihåg det där? Och kommer du ihåg det där? Och det är väl så när man kommer tillbaka till din barndomslägenhet. Ändå, att så mycket man har glömt bort. Och så mycket som kommer tillbaka bara genom att se vissa. Jag tänker på det mamma hade gjort i lägenheten. Med de här trä, finsnickeribitarna. Mm. Alltså det är mycket så här som bara kommer tillbaka. På just det, så här såg det ut. Mm. Det är sjukt egentligen. Nej, men det var ju det. Och en annan sak som verkligen stack ut, det var hur liten lägenheten egentligen är. Ja. Och det hade jag inte. Jag hade ett minne av att det var som ett slott. Så stort. Mm. Alltså man kunde springa fram och tillbaka och det var väldigt långt mellan rummen. Men nej, det var inte samma. Så det känns som hela lägenheten hade tvättats i 90 grader och torktömdas för hårt. Men tänk vad konstigt då. Allt känns... Tiden känns långsammare när man var yngre. Ja. Lägenheten kändes större, men det kanske var att man var mindre. Mm. Och nu känns det helt tvärtom. Ja. Tiden går fortare och lägenheten, allting känns mindre på det sättet. Nej, det var jätteskönt. Jag håller med, det är jättemärkligt. Ja. Men jag tänker, vi tar det från början lite grann. Ni som inte har kanske lyssnat på den förra podden, när våra syster var med, när vi pratade mycket om, och när vi satt i lägenheten och poddade. Det var också jag har fått jättefin feedback på det. Ja. Väldigt känslosamt också. Ja, och ni som inte sett utredningen, tänker jag. Så är det så att den här lägenheten, det är ju uppe i Kiruna. Och vi, alltså, nu är jag lite osäker på årtalen. Alltså, hade mamma varit vid liv hade vi kunnat fråga henne exakt. Mm. Men minns du när vi flyttade in? För jag har för mig det var runt 86. Oj. Nej. Jag är lite osäker om det är 85-86. För
När Peter och Hanna gick bort 88, då bodde vi där. Mm, ja. Och sen mamma tror vi flyttade någon gång ifrån, alltså, för jag flyttade hemifrån när jag var 20. Så det måste ha varit någon gång under 2000-talet då. Alltså 2000, antingen 00 eller 01 eller 02. Mm. För de här flyttade in tror jag 02. Ja. Nej, datum eller åren är helt väck, och det märker jag också när vi, jag tror vi skulle podda och jag säger helt och du säger fel och jag vet inte hur vi alla pratar fel. Och. Ja. Men det är det, vi, ja, det, alltså det markanta, det stora avtrycket är ju 88. Ja. Det är det som är. Men jag för mig, Palme, blev han skjuten 86? 86, ja. Ja, men då bodde vi på Tarplan 1. Jag kommer ihåg att det var på den... Det stämmer, det kommer jag ihåg på TV. Jag var på TV i på Tarplan. Just det. Ja, så 86, och vi flyttade därefter då. Måste varit... 87, eller... Eller 86, slutet på 86, ja. Eller 87. Ja, men någonstans där då. Precis. Så det är många år ändå vi spenderade i lägenheten. Och det är ju någonstans där avtryck i minnena. När man, alltså då var jag bara 5, 6, 7 år då. Mm. Du var lite äldre. Ganska mycket äldre. Varenda jävla gång. Jag tyckte säga när du sa att när jag flyttade var jag var 20. Jag var någon gång på 30-talet. Men ja, men någon gång där. Man tänker det är många år ändå. Det är där allting... Allting började, alltså man, dels många minnen självklart från barndomen är ju från den lägenheten också. Och vi var ju 5 syskon som bodde där i den här lägenheten, i den här 4 rummaren. Mm. Och så var det den äldsta, fick ju alltid så eget sovrum. Mm, och vi yngre delade ju på sovrummen. Och mamma sov ju alltid på soffan, ute i vardagsrummet. Hon hade ju aldrig ett eget rum. Nej, precis. Är en 4? Var det inte en 5 där? 2 rum där, ett vardagsrum. Ett rum till och så kök. Nej. Det är 4, va? 4 rum. Och 4 rum och kök. Ja, för det fanns ingen 5, va? Nej, jag tror inte. Det kanske fanns, men... Nej, alla de här lägenheterna är utformade likadant. Ja, just det. Nej, men det är en 4. Ja. Oh, 4 rum och kök. Ja, det är det. Så att, men så var det uppdelat. Mm. Sen flyttade ju syrran lite tidigare. Hon var lite rebellisk av sig. Hon drog väl lite i sina yngre år iväg. Ja, ja, ja. Och du flyttade också hemifrån sen någon gång under... din lumpen tid. Mm, jag tror det var någon 92, 93 där. Det tänkte säga 30-talet. Men okay. Ja. Nej, då flyttade jag över till en egen lägenhet. Ja. Men det var inte så långt ifrån. Ja, det var ju bara stenkast bort. Ja, precis. Och så verkligen ett stenkast bort. Ja, det var ju det. Man kunde ha de där heliga gamla walkie-talkierna, det är så här, du vet, de med burkarna med ett snöre. Jaha. Och prata emellan. Ja. Så precis. Nära var det. Men det var verkligen nära. Ja. Och... Precis, visar vi det när vi gick runt i podden? För jag tänker på alla poddmedlemmar som kan titta på det här. Visar vi var du bodde? Nej, jag tror jag pekade bara. Ja, utanför där. Ja, precis. Ja. Och nu, det huset står ju också kvar. Det har inte rivits. Det är ju kul. Ja. Men ja, nej, det var väl, jag tycker synd om vår mamma som var en gång man hade lite rajdan tajtan, så det var ju folk överallt. Ja. Man hade ju mycket på balkongen och det här var ju nedervåningen, så folk kom ju med cyklar och allt möjligt, stackarn. Ja, herregud. Och se allt det här. Kaos. Ja. Men som sagt, det var ju trångt, men det var ändå som sagt, det var där vi bodde. Väldigt spännande minnen och roliga minnen därifrån. Men det var ju som du sa där också, det var där allt började. Ja. 88. Allt startade där. Ja. Och det var ju med den här tragiska branden på Ringvägen där våra kusiner Peter och Hanna omkom julaftonsnatten då 88. Mm. Och de spenderade sin sista tid i den här lägenheten, i vardagsrummet tillsammans med oss. Yes. Och det var ju därför också vi blev så glada när vi fick möjlighet att åka tillbaka till den här lägenheten och göra en utredning. Mm. För du nämnde ju det inledningsvis att det var ju ett experiment. Ja, men alltså tittar man ur perspektivet. Vi testar, jag har en liten teori. Är det starkare eller är det lättare att få kontakt med nära och kära i just på det här stället där alla de här minnena finns? I alla fall för våran del blir det ju jättestarkt att vara där. Men då ska man också ha i åtanke att den här personen som bor där nu, hon har absolut ingen paranormal aktivitet. Nej. Hon säger att det finns ingenting där. Men vi vill ju titta lite på olika sätt. Kan det vara så att vi kan få kontakt mer och kunna individuellt basera det på att är du här mamma? Mm. Är du här Johanna? Och är du här Peter? Och det var ju så vi ville göra hela tiden. Mm. Men vi hoppar lite grann in på även till hon som bor där, om det är någon som går bredvid henne och får lite respons på det faktiskt. Ja, precis. Men sen efter det så går vi till kommunikation, börjar ställa lite frågor och då verkar det som att det är Peter. Så det var jättesvårt där.
Och så kände vi oss väldigt, väldigt konstiga där borta. Ja, men det är lite så, om man backar ända tillbaka nu då, om vi går igenom hela utredningen. Ja. Vi kommer in i lägenheten och redan där känner vi ju, jag säger väl det ganska tidigt där, att, ja, att jag blir yr. Och det vet man ju inte om det är som du säger, om det är rent psykologiskt att man känner att när man är tillbaka i själva lägenheten eller att det är någonting med lägenheten. Mm. Så det börjar ganska direkt om man nu tänker ur ett paranormalt perspektiv. Mm. För våran del, att vi kände in mycket från början. Ja, nej, precis. Jag säger också att man känner sig väldigt konstig, men jag tror faktiskt det var lite mer psykologiskt. Mm, kändes så. Det kändes som det. Och när alla de här jädra känslorna och tankarna börjar i, då slutar ju resten funka. Talförmågan, nästan synen och andningen kändes det som. För det var helt plötsligt som att tänk att ta en sån här tidningsklipp med massa, eller ett fotoalbum. Och så bläddrar du igenom det fort som fasiken. Och alla intryck, allting. Så jag bara matar på en. Till slut så står det bara där. Mm. Att det, man blir lite så här. Men vi försöker ju ta oss igenom det här genom att bara sätta oss ner i soffan. Mm. Och vi snackar ju rätt mycket om hur vi mår när vi är där. Vi går ju runt och försöker ju få kontakt på olika sätt. Vi är runt i alla rum. Men starkast blev det ändå i vardagsrummet. Där vi satt ganska länge och det var där vi fokuset blev där. Mm. Och inte kanske bara för, eller det kanske var inre, för vi har ju upplevt mycket där paranormala saker när vi var små, självklart. Men även att det var ju här vi spenderade julaftonen. Vi satt där middagen med julmaten ute i vardagsrummet där. Jo. I ett långbord eller större bord. Precis. Men det är ju det som gör att vi också fastnade där ute. Det är väl också att vi har ju det jädra hörnet. Ja, just det. Som, jag vill nästan vi kan ta det lite grann från början, där med hörnet. Och vad är det för speciellt? Ja, nej, precis. Med varför vi fokuserar just på det här hörnet? För att om man tittar ur de här paranormala grejerna som jag har ganska mycket minnen av, och även ett minne som jag blev då påmind av min syster om, det var i det här hörnet så hade det hängt en gitarr på väggen. Och de här anordnade hade spelat på den här gitarren när jag var ensam hemma. Så jag hade ju då ringt till mamma på macken, på bensinmacken hon jobbade, och då hade hon lagt telefon åt sidan så att jag skulle höra hela tiden att det var livat eller något sånt där, jag vet inte. Mm. Och då hade Anna varit där och hjälpt morsan och frågat varför telefonen, så här, nej men Niklas säger han, det är någon som har spelat på gitarren där, han är livrädd där hemma. Mm. Det här kommer inte jag ihåg. Inte en aning om. Märkligt idag. Ja. Men sen är det, vi har ju, bollen kommer från det här hållet tror jag. Just det. Vi har statyn som är den här, mot den väggen, ja. Mot den här väggen. Och statyn, ni som inte vet vad det är heller. Vi hade ju en liten gipsfigur som var ovanför Peter Johannas kort. Mm. Och den åker ju ner och tar med sig Peters kort i fallet. Och den åker åt sidan ganska långt för att kunna plocka ner det kortet. Den, ja, faller precis, inte rakt fram, utan den åker ju en bit åt sidan. Och det är ju också en lite märklig grej ändå. Precis. Och sen var det någonting mer. Jojon kommer därifrån. Just det. Så allting kommer från det här hörnet. Mm. Och nu hade hon ju garderober där. Och förlåt, även den här med lite ponyhästen. Ja, det är ju bara runt hörnet. Det är runt, alltså, ja, i taket i anslutning till det hörnet. Nej, så vi sitter ju där och då tror jag vet inte om du eller jag kommer inte ihåg riktigt nu, men säger att vi sätter en PRS där som Panoramal REM Static, som tar både REM-version och statiskt där. Och ser vad som händer. Och då det som dyker upp då, det är det som är lite förvirrande, för det, vi ställer ju frågan om det är någon som går bredvid hon som bor där nu. Mm. Om det är någon som är här. Och då tänds det statiska upp. Och vi går direkt över till dialog då, till någon av våra nära och kära efter det, bara för att se. Och då får vi svar på som att det är Peter som är där. Just det. Men det här är också lite diffust. Det kan också ha varit någon som har med henne att göra. Eller, som vi också drog en teori på, är en befintlig portal eller någonting starkare där, för maskinen beter sig så jävla konstigt. Den glöder på allt statiskt. Det börjar lite lätt, sen går det runt hela och sen börjar remmen bara mata. Så vi flyttar ju till och med på den här. Just det. Sätter den på bordet, helt tyst. Så det är bara där? Ja, stoppa tillbaka den och så drar jag igång igen. Mm. Och då måste man förstå ändå, det behöver ju genereras ett väldigt starkt statiskt fält som är ihållande, för de här lamporna släcks ju inte, de lyser ju upp hela tiden. Och sen också att det är någonting som stör är i närheten av den här antennen. Mm. Som står upp. Att den går på båda funktionerna också. Och att det är så starkt. Ja, nej, det var, jag sitter tror jag och säger, jag har aldrig sett det. Nej. Jag har aldrig sett något liknande.
Men ändå är det som inte en koppling till, för vi försöker ju här och jag vet att vi, när vi sen summerade ihop allt det här, alltså kände vi någonstans att okej, det spelar ingen roll var man är, kontakten är inte starkare här bara för att de har varit här, utan man kan få den kontakten nästan var som helst med sina nära och kära om man ville. Mm. Det var liksom summeringen av det här. Men det som var där då, vad var det? Nej, alltså, den analysen jag gör så tror jag också att det är en nära och kär som kommer igenom. För det blir ju ett personligt meddelande till mig där. Som jag bara kan tolka till mig. Mm. Och det är ju det här medicin, socker och 49 år. Genom att jag var till läkaren och jag tänkte att vi gör alla de här kollen. För att vi har ju diabetes i familjen. Ja. Och jag vet att min pappa fick det nog vid den här åldern. Och jag ville titta på det. Och då sa de, ja, du har ganska högt långtidssocker som det kallas. Men det andra socker som man har, det är lägre. Men det var ju bara att käka medicin mot dig då. Mm. För det är väl ärftligt, vad jag förstått det som. Precis. Och vem annars skulle kunna ge det? Så genom konventionen, alltså genom Polterscripten, ja, så får vi orden medicin, socker, 49 år. Ja. Och när får du då beskedet om att du då hade till början av typ 2 diabetes? Då? Jag tror det var typ, var det 2 veckor innan jag fyllde år. Något sånt. Ja, så det var efter? Det var efter det. Efter själva utredningen. Ja. Jag kunde ju inte tolka det då. Nej, då det här var ju bara random ord som kom igenom. För Polterscripten säger också David, och David är ju en barnskompis. Just det. Och det är jätteskumt. Och det kom ett ord också efter, och David complete. Komplett. Och jag vet inte hur jag ska tolka det också. Om han är i ett bra stadie i livet, han är komplett. Hur ska jag mena? Ja, just det. Om det är någon som kommer igenom där. Men de andra 3 orden där. Det fattar jag ju sen nu när jag sitter och tittar på det efteråt. Men det är ganska sjukt ändå. Så redan då, långt innan du hade ens fått beskedet, så får du 3 ord som vi då inte visste så mycket om, men som är väldigt relevant nu. Mm. Nästan som en liten föraning. Om låt säga att mamma var där, just där, och ville ge någonting. Eller varna, eller tala om någonting. Eller vem det nu var som gjorde det. Mm. Det är ganska sjukt ändå. Ja, men det är det som är lite galet. För vi testar också, vad heter den? Ghost-boxen. Ja. Och se om de kan komma igenom där. Och vi frågar, är Peter, är du här? Och då har vi en röst som säger, jo. Alltså, men det låter mer manligt. Alltså, det låter inte som en ung pojke då. Nej. Och sen ställer vi, mamma, är du här? Och orden som kommer igenom där är väl också kanske relaterat lite till mig också. Ät mycket. Mm-hmm. Och ät mycket, det blir ju också så här, det är det jag ska göra. Jag äter för lite. Jag ska ju äta mer för att hålla blodsocker och allting rätt. Ja, jag ska ju ha mellanmål och det. Du sitter och redigerar och du käkar inte på 12 timmar. Nej. Och så äter du ett mål om dagen, och det är det som är det sämsta för mig. Men där är en till grej. Bara ät mycket. Okej. Det är ju också så här. Ja. Mm. Ja, jag fattar, det är, nu fattar man ju det efteråt. Ja, men sjukt ändå att det, som sagt, att det kom så långt innan. Mm. Och nu när man sitter med facit så är det högst relevant. Ord som vi trodde var helt orelevant. Mm. Får en betydelse med det. Nej, precis. Och Polterscripten är ju också en databas med en syntetisk röst. Och där kommer vi aldrig kunna höra om det är nära och kära. Men Ghostboxen fångar ju upp mer EVP-erna. Alltså hur en person låter. Det här är en kvinna som säger det. Men den är jättesvår att säga om det är mammas dialekt. Eller hennes sätt att tala. Just det. Men den där jag hör det är ät mycket. Mm. Ja, det är ju skitgalet. Ja, jag tycker att orden är ju väldigt relevant för hur det är nu. Så att säga. Ja, visst. Men så det blir lite speciellt. Och då börjar man fundera, vem kom igenom? Vem var det? Var det morsan? Var det Peter? Eller var det Johanna? Ja, precis. Kan det vara mormor? Kan det vara morfar? Just det. Vi har ju fler. Det är ju fler som spenderar mycket tid i den där lägenheten. Precis. Men som sagt, jag tror man märker det. För det här kom ju att det blev ingen vanlig utredning nästan. Nej, nej. Men det är ju ett slags utredningsexperiment vi gör. Och den blir ju annorlunda. Väldigt, väldigt annorlunda. Mm. För här vet vi om, här finns det ingenting. Det enda sättet vi kan se om det kan vi få kontakt bättre här. Eller starkare antenn på den här platsen till andra sidan än vad det är någon annanstans. Mm. Känner du dig besviken efter själva utredningen? Så här, fan, jag önskar det här hade hänt. Eller kändes det som att ja, men det var det här, det är så här det är? Nej, jag tror vi båda säger det. Vi är rätt glada över att inte de är här nu. Att det betyder att de kan komma och besöka oss när de själv vill. Mm.
att det är upp till dem som inte är fast. Jag menar, det vore ju det är inte kopplat till platsen. Nej, precis. Mm. Även om alla minnen finns där så är det så här, det har ju gått så lång tid. Vi skapar ju nya minnen där vi bor nu. Ja. Och man märker ju olika saker som händer hemma också man kanske kan ta som relevanta. Jag vet ju att jag har ju som sett morsan en gång halvt genom väggen när jag vaknade så här och ser de här konturerna på henne med axelkudden och allting och så sen försvinner det. Just det. Och då betyder ju då har jag det som att hon har varit hälsat på där. Mm. Så det, jag tycker det, på ett sätt tycker vi det var bra. Då är inte de fast de med människorna där. Nej. Men visst, det var ju kul att det kom igenom någonting. Men nu efteråt så inser jag att det var någon som var där. Men vem det var, det är jävligt svårt. Kanske morsan. Ja. Ja. Men jag tycker som att vi slutförde ändå experimentet genom att försöka säga okej, okay, blir kontakten starkare på en plats där de spenderar mycket tid? Ja. Eller spelar det någon roll? Och det, någonstans hittade jag den slutsatsen också att nej, men det spelar nog ingen roll. Utan det är att var man än, oavsett var du är så kan de söka kontakt med dig. Mm. Och jag håller med dig också där du säger att det, man är glad att det inte flyger grejer när vi var där. Att det är kvar på något vis. Ja, nej, precis. Det som är i hörnet, det, jag kan inte förklara vad det är. Är det en aktiv öppen portal där som inte stör henne? Mm. Fine. Men för oss var det typ därifrån allting kom. Det är det jävla hörnet som blev väggen där egentligen. Men det vi också har i teori, alltså vi är så nära gruvan också, vi har ju allt möjligt här. Man vill titta ur andra perspektiv, men vi vet ju att vi pratar med folk utanför och de frågar om vi ska göra en utredning här. Och vi har också massa grejer som händer i våra lägenheter och det var tror jag 2 eller 3 som kom och sa det. Ja, det var också märkligt, det är också, fler på planen ja, där. Ja, precis. Och då blir jag så här, men vänta nu, är det så pass mycket aktiviteter med byggnaderna? Och sen backar vi bara tillbaka egentligen på tallplan 1, alltså det var ju spökerier på andra våningar tror jag. Folk snackade om, men det var ingenting som man var intresserad av utan man blev ju livrädd. Just det. Men det var ju mycket sånt. Alltså, ja. Jag minns det under hela ens uppväxt också. Ja. Så var det ju mycket på Lombolos och lite området. Precis. Där, på de här planerna. Ja. Det finns ju massor olika planer. Nu är mycket rivet också. Mm. Tänk om det är något som, det är nästan som renovering, att det kanske rör upp någonting mer nu då. Precis. Nej, jag... Det är jättekonstigt att folk kommer och börjar berätta att de har aktiviteter, smäller i dörrar, det öppnas dörrar. Men varför just där? Det är ju också väldigt intressant. Nu kan inte jag i huvudet hur gammalt det här området är och vad det var där innan. Nej. Så, men det är kul att de öppnar upp sig och berättar. Verkligen. Men då inser man att vi kanske inte var så unika på det sättet genom att vi började uppleva det. Medan också folk upplever runt omkring. Nej. Det enda som vi skaffade, det var ju ett jättestort intresse kring det. Tänk om det var så att egentligen det här fanns där hela tiden. Ja. Det var inte kopplat direkt mot Peter och Hanna och så, utan det var meningen att det skulle, den här portalen, om du får kalla det är det, eller vad det nu är som är lägenheten, att det fanns där latent hela tiden, bara väntade att öppna upp och börja skapa de här fenomenen. För det hände ju, vi kopplade alltid det till våra kusiner. Ja, men det är det som är grejen också. Varför fanns den här kvinnan i spegeln som våran syster såg? Just det. Varför fick jag den känslan att kvinnan lägger sig på min rygg? Vem är det här då? Det här är ju inte, varken Peter, Johanna. Nej. Och morsan levde ju då. Just det. Och mormor levde då och morfar levde också. Men vem var det då? Mm. Vem var det vi såg där? Är det också något som kunde ta sig igenom den här portalen? Eller var det en vortex eller vad man nu kan kalla det? Är det en öppning som är konstant öppen där? För instrumentet reagerar på någonting. Mm. Och det som den står på, det är ju ingen frysbox utan det är ju en bokhylla typ. Eller en skänk eller någonting. Mm. Så det är jätteskumt. Men det var bara i det hörnet det fanns. Den grejen vi kände av. Eller instrumentet kände av. Mm. Sen gick vi igenom resten av rummet, det var helt tyst. Just det. Men vad gav det starkaste intrycket tycker du under hela utredningen? Ja, just då när vi satt där, det var väl också det som hände med PRS:en. Det var ju det starkaste. Mm. Vad är det nu? Men sen i efterhand så är det ju de här orden. Ja, det är klart. Det är som en vad kan man säga? Jag får en föraning, eller inte föraning, men en varning från framtiden. Eller jag får säga. Mm. Att så här är det. Titta på det här. Precis. Det är jävla häftigt. Alltså. Men. Det är ju det som jag tycker var så intressant också. Vi fokade på det hörnet där vi visste att till slut så fattade vi att det är ju det här hörnet det har varit. Mm.
Och det är ju ganska intressant. Jag sitter och funderar om det är någonting för min del här. Men ja, kanske mer bara upplevelsen att få vara där. Det var nog det som var starkast. Ja. Att få komma in där igen. Få upp alla minnen igen. Det känns som det som gjorde det mest, det största avtryck. Ja. Men tänk dig också, tänk om det hade varit möblerat likadant som vi hade det. Samma soffa och alltihop. Ja. Undrar du om minnena då hade blivit i huvudet på en? Ja, det är frågan. Men det var ju ändå så här, lite lika på ett sätt, för det var ju så mycket som var kvar. Ja. Alltså inte själva möbelmässigt, men just det med det här finsnickeriet i köket och till och med det gamla dasslocket, det lila dasslocket, ja, som morsan köpte. Ja, och så här, jättemärkligt att bara se det, att det är kvar ens. Ja. Svinkallt att sitta på det där dasslocket. I Kiruna också. Det var fan sen också. Nej, men sen de här trädetaljerna som du snackade om, morsans kryddhylla var kvar och, ja, och de här, men de var väl ommålade lite grann. Nej, det var ju riktigt intressant. Men om man tittar på det här också, hur vi kände när vi kommer in, att man tycker det är så litet. Mm. Och där, jag kommer ihåg det rum jag hade, den här kvinnan då, som jag förnimmade, eller vad man kallar det, om det var nattskräck, eller inte nattskräck, men maran, eller vad man kan, sömnparalys. Och jag vet att det rummet kändes som mycket, mycket större. I mitt huvud är det rummet mycket, mycket, mycket större. Men när vi står där inne, bara, herregud, kunde jag ens gå mellan den här bänken vart jag hade alla vinyler och sängen? Mm. Men jag kommer ihåg att det var jättebrett däremellan. Men tänk dig en 80s eller 90 säng och så en hylla på 60. Vad finns det? Det finns 40 centimeter att gå emellan. Ja. Det är helt galet. Nej, konstigt. Ja. Men ska man kunna hoppa tillbaka, titta på bilder och se lite grann om det finns gamla videoklipp och bara se hur fan det såg med rummen ut egentligen. De har inte blivit mindre i alla fall, det kan vi ju konstatera. Nej, precis. Nej, det är precis. Jag hade ju videokamera, men jag filmade ju mestadels snowboard. Just det. Jag filmade aldrig inomhus. Det var ju synd. Ja. Det hade varit intressant att se. Så hemma video. Precis. Så ni som har videokamera, tänk på det. Vill ha kvar mycket minnen till framåt i livet, så filmar man inomhus också. Ja, men precis. Ja. Ja, men det är alltid kul att se så här. Ja, men just det där hade vi, det där möbeln hade vi, eller den här grejen hade vi. Ja. Så att, ja, bra tips där. Jag tänker också, nu, ni som har följt oss, vi var ju iväg i Polen, vi har varit iväg i Frankrike också. Jag tänker också det som vi pratar om nu här i morse, att du har känt lite grann nu efter det här att kanske någonting har hängt med. Jag vill inte ta lite grann, för vi pratade om det i morse, det kan vara lite intressant, för det tycker jag också är relevant till det där, för därifrån vi har precis varit. Nej, precis, och det var ju, blir ju lite grann så här, man har så mycket annat man gör, det är väl nu först man kanske har landat i det, hur det har varit och vart man har varit, vad man var med om. För att det som hände i Polen fick ju mig att bli som en morot eller någonting. Jag vet inte, jag var helt, ja, men alltså, så här borta har jag aldrig varit. Ja, du var ju påverkad. Jag var så jävla påverkad och jag kunde inte lämna platsen. Nej. Vi hade ju då när vi spelade in spökjakt, när producenten blev så pass dåligt så han lämnade. Han gick och satte sig i parken utanför. Det kunde inte jag göra. Och det som jag tycker är mer intressant är ju det här att stå kvar i det här. Och det blir ju ett experiment för mig själv. Kan jag på något sätt få bort den här känslan? Mm. Ja, stå lite längre från huset. I den här carporten, vad man ska kalla det. Närmare väggen bort därifrån. Då börjar det bli lättare. Men sen är det ju att all det här systemet, centralen, allting är ju närmare byggnaden. Så går man dit, tittar lite grann. Och så bara, okej, men nu byter vi lite folk och så går man in. Nej, till slut så är jag ju tvungen att säga nej, det går inte. Jag kommer bara stå där och stirra. Jag fattar inte ens vad ni pratar om. Jag hör inte er. Mm. Ingenting funkar. Och det är det jag tycker blir så jävla intressant sen när man kommer hem. När man reflekterar över och folk har sett det här. Och när man sen märker också när man ska lägga sig och sova. Och man känner bara okej, vad är det här för jävla obehag här nu då? Varför känner jag inte mig? Jag har ju min sambo över mig i sängen. Men jag känner ett obehag i rummet. Mm. Och så kan det vara något som ramlar, som nu senast dammsugaren välte. Det kan vi säga sen. En dammsugare välter vi 2:10 på natten. Mm. Då springer du upp. Alltså, jag trodde det var inbrott på gång. Ja. Och jag hittade ingenting. Jag tänkte inte ens på att det var dammsugaren. Jag gick igenom hela, bara var det som rasa. Men jag hittade ingenting. Sen då, på morgonen så säger Sofia då att det var dammsugaren som ramlade omkull. Mm.
Men hur? Hur välter du en dammsugare mitt i natten? Just timingen, och sen så att du har känt av det obehaget innan, ja, innan man ska lägga sig. Och så händer det där precis när du ska på väg att somna typ. Ja. Märkligt. Men det är lite så, nu har det gått en tid sedan vi var i Polen, men det är just det att när man får reflektera tillbaka och se lite grann, man får ihop det, mm, när man lägger pusslet i efterhand, att fasen, det verkar som att det har hänt någonting här. Ja. Och också för museet, tänker jag, för det är ju bara hända grejer även här. Ja, men alltså, innan vi bara lämnar personen, vad hände med Johanna då? Ja, det. Alltså hennes lår, hon hade blåmärken överallt. Ja. Och det här är också så här, vad är det som händer? Och på något sätt så, ja, vi vet ju att vi ger oss in i den här leken och leken får vi tåla. Mm. Men det jag menar, det som händer för Johanna, det är ju fysiska märken på benen. Ja. Genom att ha varit in i det här huset. Och det är galet. Jag tänker, har ni inte lyssnat på det avsnittet där Vilma Forsberg var här, så lyssna på det, för det pratar mycket om Polen. Mm. Och där hon också berättar om hur det var att vara där inne och allt hon upplevde. Ja. Och också kanske den här förklaringen om vad som hängde med Johanna. Mm. Så det finns ju i tidigare poddavsnitt att lyssna på. Precis. Så att, men det, som sagt, det är mycket där som har hänt, som det måste hinna landa innan man hinner analysera ihop det och få ihop det på något vis. Ja, vi ser det. Okej, det är det här kanske som påverkar. Nej, men så är det. Allting händer ju inte på, det kanske händer en vecka efter, två veckor efteråt. Det kan hända direkt, utan det vet vi. Vi har hållit på så pass länge med det här. Jag menar, när du hade chefen från prästgården så hälsade på. Just det. Och det här. Och alla de här grejerna kommer ju inte på en gång. Det kommer nästan som när man är precis som kanske mest avslappnad. Mm. Ja, jag håller med. Ja, det är spännande som sagt. Det är mycket som händer när man kommer hem från utredningen, när man ska försöka få ihop och på något vis ändå säga okej, okay, det är det här som har gjort att jag känner så här och att jag får uppleva det här och det är det här som påverkar mig. Ja. Ja, när jag säger så, det får nästan avsluta den här podden. Lite blandning av eftersnack från barnomslägenheten och lite reflektioner från Polen och alltså, hur det är nu. Paranormal update. Vad är det som händer i ens liv? Ja, men lite så också. Ja, men det som du, innan vi avslutar, du sa ju också det som händer på museet. Ja. Vi har ju tavla som vrider på sig. Det är en docka som har förflyttats och chillats mellan stolar här. Vad vi hade nu sist där, så hann vi aldrig se riktigt hur den där trähästen hade vridits. Det hade hunnit spelas över när vi var borta. Det är en häst som har vridits ute i museet. Och det vi ser är att hästen är så under hela dagen när folk går runt här. Mm. Inte före klockan typ 3 eller någonting, så får han som jobbar här reda på att ska hästen stå så här? Mm. Och det ska den inte göra. Nej. Men det är synd att inte han får se. Det kan finnas en logisk förklaring till den också, men det fanns inte kvar på övervakt. Nej. Så det är mycket som har hänt nu. Jag tänker tavlan ute vid de här Shadowdollsen, den roterar. Vi har dockan som ligger ner i dockrummet och vi har den här nu gunghästen. Mm. Allt det här kommer ju nästan i anslutning kring Polen. Ja. Antingen före eller direkt efter. Precis. Så att, ja, frågan är vad som hänger med här inne. Men ja, ni får komma förbi och känna hur det känns här inne och gå runt på museet helt enkelt. Ja, precis. Ja. Vi säger tack till alla ni som är med i Spökjakt och eftersnacksgruppen på Facebook. Där fortsätter det ju diskuteras och prata om det här avsnittet och om tidigare avsnitt. Och hoppas verkligen ni är med oss nästa vecka i LaxTon-podden Spökjakt på riktigt.